Intresset är stort för Stefan Schwarz när han gör debut hemma på Highbury i London inför 38 000 åskådare mot Manchester City. Och ligastarten kunde inte ha blivit bättre för Arsenal. Redan efter 2 minuter gör Kevin Campbell 1-0 för Arsenal och det var det snabbaste målet i ligapremiären. Efter en halvtimme, Arsenal hörna. Och via ett ben gör Alan Smith 2-0 till Arsenal. I andra halvlek löper Manchesters tyske anfallare Ove Rösler på kanten. Glidtacklas hårt av Stefan Schwarz. Helt korrekt tycker domaren, men Rösler protesterar vilt. Men istället så blir det Rösler själv som blir utvisad. Han får sin andra varning i matchen och åker ut för protesterna. För visst ser det ut som om Schwarz spelar på bollen och att glidtacklingen är schysst. Det är en kvart kvar av matchen och Kevin Campbell springer sig fri men spelar Ian Wright som fastställer slutresultatet 3-0 till Arsenal mot Manchester City. En lyckosam debut för Schwarz som fick många lovord efter matchen. Premiär, den engelska ligan, världens tuffaste enligt många startar. Förväntningar och förhoppningar. Och så ett nytt namn. Före detta Benfica-proffset har gjort succé i träningsmatcherna. Övergångssumman blygsamma 1,7 miljoner pund. Brilliant player. I think when he played in the Makita the other week, in the first half, it seemed to me that he was a bit unsure what he was actually doing, but when he came out in the second half, he was everywhere. Brilliant. I think they got a good buy there. People have been saying there's 4 teams in the running for the Premiership. It's Arsenal, Newcastle, Manchester United and Blackburn Rovers. And I really do think Arsenal have got a very good chance of getting all 3 this year and I would love to see him do it. Because of Stefan Schwarz? I think he's going to make a big difference. Hell of a big difference. Kraven, förväntningarna på Stefan Schwarz är alltså stora. Arsenal har de senaste säsongerna saknat ett fungerande mittfält, nyckeln till en framgångsrik säsong, Stefan Schwarz. I don't see Stefan Schwarz as a playmaker. I think he fits into the midfield and he's very fluent. He's got a good passing game. I don't see him somebody that puts his foot on the ball and hits 50-yard passes. I think he just fits into the pattern that George wants to play and that's a sort of flowing passing game through midfield, which is the first time we've seen that for a long time at Arsenal. Adams och Wright är fortfarande de stora stjärnorna. Men många supportrar väljer nu att bära tröja nummer 15. Well, I watched him in the World Cup. I think he's the most committed, the best tackling. He's got a hard shot, great free kicks. I think he's going to do a great success in this country. You know, we've been looking for a midfielder at Arsenal now for a good 3-4 years, I reckon. I reckon Schwarz is the midfielder, you know. Definitely a good buy. Like that. Känner du den här pressen att det är många som förväntar sig oerhört mycket av det? Nej, jag tror alla som spelar förväntar sig mycket av sig själv och ska tillföra laget någonting. Och det är kul om supportrarna har den inställningen och att vi kan tillföra det och vinna våra matcher och komma så nära som möjligt liga sig. Det är inget negativt att känna den här pressen? Nej, det är inget negativt alls. Det är bara till det bättre. Arsenal vinner premiärmatchen och Schwarz gör succé. I think most people here thought it was an impressive debut for Schwarz. I mean, Arsenal have been criticized since George Graham took over for the way they play. They've won many trophies. I mean, George has won 7 trophies in 8 years. But I think with Stefan in the midfield, they will play more football, more passing football. And it was an impressive debut. I think everybody here was pleased with him. Det är alltid kul att vinna premiärmatchen. Alltid en bra början på ligastarten. För laget, ja. Din egen insats? Nej, alla spelare som är här spelar för laget. Och det är det vi gör. Så att vi har bästa för laget. Ingen vän av stora ord alltså. Men efter premiären kommer tröja nummer 15 att bli allt populärare att bära. Lita på det.